precis utanför ifrån Zachrisson. Igen. Leksand är fulltaligt samtidigt som det där skottet kommer och den håller på att studsa in och blir till en väldigt farlig pucktrissa, men han lyckas lägga handsken på till slut där Kaskisum. Så är Camper och tredje länken som är uppe och sätter lite press och så kommer den här pucken till Brace som har legat och fiskat på offensiva blå linjen och får det här friläget, men Kaskisum klarar. Oh, vilken räddning, men vad gör han där, Brace? Utgör Rosdala så kommer pucken så småningom bort till Karlqvist, tillbaka till Olofsson igen och så för Quenneville och avslutet och han plockar den här pucken. Kaskiso på något väldigt märkligt sätt, den finländska målvakten från Nashvilles organisation inför den här säsongen. Han liksom räker sig fram där. Forna sätter in den där för Olofsson som får två chanser också, men han klarar dem båda. För borta gänget. Den där styrningen är fin. Här kommer Thomas Horn och han med sig Brace in framför mål som får möjligheten också, men det är väldigt fint hemjobb ifrån Zachrisson, kaptenen. Samuelsson. Olofsson. Den där passningen är fin och då är det mål! Johannes Salomonsson gör det historiska första slutspelsmålet för IK Oskarshamn. Han har tidigare under säsongen gjort ett mål som gick in inslagen av en motståndare. Han har gjort mål med skridsko. Nu är han framme och gör det första historiska målet också i slutspel. Ett skott där när Rosdahl roterar lite grann framför Kaskisudden. Så vi Karlqvist bjuder på en sån offensiv tackling också. Olofsson genom spelet och då är det 2-0! Tar sig inte upp, han står på knä i egen zon. Han ligger ner nu samtidigt som den här möjligheten kommer för Rosdahl. Leksand plockar målvakten direkt och då är det öppen målbur och titta där! Och det kommer liksom ingen riktig puska, kanske ändå, det blir det faktiskt. Precis när jag säger det så får man iväg en liten fladdrig puck ner mot mål. Med minuten kvar så skiljer det nu bara två mål. Quenneville vid blå. Här Fredrik Olofsson. Viktigt moment i slutet av den första perioden. Quenneville. Och där kommer skottet i mål! Han får en snedträff. Allt går in i vinst varje gång. Det där är 89 Patrik Karlqvist. Det där är en skitträff, Peter. Ja, det är det. Det är en toffla som går in. En toffla. Han... kan inte hålla sig själv utan ställer sig och börjar skratta nästan. 5-3 för Leksand. Vinner den viktiga teckningen. Rivik. Camper. Den passningen är lysande! Det är kvitterat! Och det var nödvändigt för Leksand. Tigger exploderar! Mikael Rohoma. Ja, man radade ju upp i stort sett målchanser här i det här 5-3-spelet. Leksand in i offensiv zon på bred front. Ekberg via runden, Leksand får behålla den in mot Lang! Lang i mål! Leksand har vänt underläge till ledning! Oskar Lang! Bakom! Det finns ju, om man ska kalla det för sparkapital eller vad man ska kalla det med. Justin Kloos. Och så kommer den pucken och går i mål!
Jag skulle precis säga 13 raka matcher utan mål, men Justin Kroos är på väg. Säsong. Och här är det i! Pucken i mål! Pucken i mål! Joakim Thelin! Det är ett mycket udda, annorlunda mål. På något sätt så känslan att Joakim Thelin har gjort sig väl av det där. Ja, verkligen. Vi har väl hyllat honom här i genomgående två första perioderna. Det här. Ibland är man är glad att man slipper ta besluten. Yep. Det är ett domslut som är väldigt intressant. Och domarna... Huckens... Oj! Ja, men hallå! Vad är det där? Marek Hrivík! Bra passningsspel. Rosdahl finns i närheten av kassen. Få pucken 1-1! Titta på den här kedjan, Peter! Vilken kemi de hittar varann i sömnen! Från Cooper, här är det Brace. Brace. Åh! Den tar underkant ribba! Ja, visst. Han har ett handledsskott som är så vansinnigt rappt och hårt. Samuelsson provar. I mål! Oskarshamn har vänt underläge till ledning. Och det är Samuelsson som gör mål. Det är ingen van målskytt. Det vänder och Fredrik Olofsson kliver fram. Spelar tillbaks! Och vilken räddning utan Kaskisu. Här kommer Lang, här kommer Lang i väldig fart och det är tur i mål! Och då är det Linus Andersson och det är kvitterat! Och Kim Rostad. Och så är det mål! Men har du sett hur de hittar varandra? Den här gången ombytta roller. Rostad till Olofsson och Oskarshamn i ledning igen. Rostad i stoppen! Och så bröstas den i nästa läge mot mål eller strax utanför. Oj, oj, oj. Kling och klang sa det i stolpen. Och här kommer läge när Engström... Nej, men titta som han gör, Engström! Den dragningen lyfter upp en bäcken i krysset. Hallå, ja, det är jag som är kapten för det här laget. Här är det Keito. Och han ser inte den och så droppar den precis utanför. Och så kommer pucken in igen. Så har någon små marginaler. Oj, vad nära att den droppar in. Lang. Ja, det gör han bra, Lang. Här är Roma. Tillbaka till Lang. Lang! Räddning av Team Juel. Men det är Oskar Lang som bryter mönster. Nu är det Lang. Lang hittar passningen. Stark räddning. IK Oskarshamn har visat moralkaraktär. Det här är en skräll, en sensation. Det här är ett statement. Oskarshamn, döderhultarna talar om, vi är på riktigt. De är i kvartsfinal. Det är imponerande. Daniel Saar, nu kommer Everberg. Everberg får med sig Saar också som är snabbare. Här kommer Saar, Everberg testar avslut själv. Rostad kommer på bortre. Rännat Olsson, Karlqvist igen och räddning från Rifalk. Ja, ruggig räddning. Vilken benparad. Skottläge för Bengtsson. Bengtsson spelar för Torresund. Och det jag tror faktiskt det är Pilö som räddar den där.
Så också här är att Oskar står Lyrenäs. Här kommer han in, står Lyrenäs! Vilken dragning! Sen har vi en snygg överlämning. Jag tänkte ta han in pucken i mitten. Där. Och sen Gwenwill. Lindberg, han är på väg ner och köpa korv. En ruggig dragning. Samuelsson hjälper Norell bra där. Och så skickar in den här till Danielsson som blir helt fri där i slottet. Pucken studsar in här. Filip Samuelsson slänger bakom ryggen. Jag vet inte riktigt vad han tänker på det här faktiskt. Och det där är ju... Tar den på höger axeln. Närmast det där går inte att komma för Daniel Saar. Sunde fram då till Everberg. Nu kommer första kedjan. Tamelin ute till höger. Saar med på skottläge utanför. Så är det turen då för Saar en andra gång. Bra cirkulering här på Robin. Norell som droppar. Där läser det Everberg. Tre mot ett läge. Här kommer Tamelin. Här kommer Everberg. Här kommer Sund. Sund. Tamelin missar skottet. Wow. Men då tar Kvist in till Rostad! Tamerines skridskor. Embrace. Ja, får igenom den här till Hynek Saar. Lasse skjuter 1-0 Oskarshamn. Oskarshamn tar ledningen i den här kvartsfinalen. Efter 15 och en halv minut spel i den andra perioden. Rostad. Lukas Ekstol Jonsson kollar släpande Karlqvist. Karlqvist håller i. Karlqvist går runt och han lägger den i stolpen. Och det är så läckert till 99% utfört. Ja, Ekstol Jonsson. Här kommer då Rögläs chans för en kvittering. När man ställer upp då. Tamelini hittar inte Dennis Everberg. Och där borta Katena Arena. Grundsättning kommer exakt här i perfekt tid. Kan hitta upp då till backplatsen. Det finns Robin Norell. Norell lägger det skottet i mål! Robin Norell hittar en yta där Hampus pratar in och täcker in framför mål. Och det är ledning igen i matchen för Oskarshamn. Målskytt alltså Robin Norell. Oskarshamn vinner! De tar sin första kvartsfinalseger. Och Oskarshamn leder matchserien med 1-0 i matcher. När matchserien vänder tillbaka till Dödre Hultsviken. Där... Inte kattpiss för ett lag att kunna slänga in Ted Brithén och Leon Bristedt i en andra kvartsfinal. Här kommer Tamelini med det skottet i mål. Aaron Tamelini öppnar målskyttet efter 9,5 minut. Och det är den första kedjan som ska leverera i Rögle som gör den. Pucktempot från Rögle och framförallt att hitta blad har varit mycket, mycket bättre än den var. Och här ska vi se. Kolla här då, skottläge för Jonas Engström. Släpper den för Brian Cooper. Oskarshamn bryter i mittzon. Här kommer Jonas Engström. Har med sig John Dahlström. Engström. Kolla Dahlström borta! Och en jätteräddning från Rifalk! Herre jösset, vilket läge! Jonas Engström och John Dahlström. Samuelsson. Ja, hittar man blad. Kolla här då, Hynex och Horna. Kan skjuta själv. Det är tur Cambray! Så Rifalk har den i bröstet. Ner då för Johannes Salomonsson, en av ligans mest rutinerade, har 314 SHL-säsonger nästan. Och här kommer Salomonsson! Han på baksidan. Han går tillbaka, han kommer inte ut till Cameron Brayson. Han smyger in på baksidan av målvakten Rifalk. Liten lurifax runt mål där. Lurifax. Stol Jonsson upp till Wojtek Mosek. Som är inne på Johan Mängden med trafik här inne. Oh! Adam Edström! Runt pucken är lös! Och den här är i ballen mot den där! Rögle hävdar att det är mål och Sjöqvist gör ingen signal alls. Ja, men lite märklig situation där när du fick ett mål, men det tog ju en 2,5 minuter när du fick veta att det var mål. Ja, precis. Nej, men jag skjuter väl den mot kassen. Sen har jag väl några lagkamrater som ropar att den var inne. Men jag menar, man kan inte sluta spela för den, inte domarna har blåst. Så. Ja, det blev ju rätt i slut, men det tog ett tag. Och då kan... Oskarshamn går framåt. Eriksson får med sig Brian Cooper. Det är faktiskt ett 4-mot-2 läge här. Cooper in till det här läget. Dahlström. Och här då från Dahlström! Yeah! Brady Ferguson vänder tillbaka till backplats. Kemelainen håller i första skottet. Kommer här, syn i mål! Anton Bengt säger 3-2 för Rögle.
Kolla Jonas Engström här framme då, men det är en dubbelmacka. Kolla Thelin, det är fri, Joakim Thelin hakar. Det är straff. Kommer Karlqvist på straffen. Karlqvist, den klarar i Falk. Tony Sundo, sista sekunden då. Det är slut. Rögle vinner och kvitterar matchserien. 3-2. Anton Bengtsson, matchvinnare. Tommy Jonsson, Britén. Jonsson, Britén. Han tar ett slagskott där. Åh, det är en bra lösning för det är 1-0 hemmalaget. Träbit på den där. Gör det bra, Tärnström tycker jag. Och sen går man på ett byte och här kommer Oliver Tärnström. I friläge Tärnström! Kan inte överlista Tim Juel. Nej, han flyttar inte på sig Juel. Han försökte liksom flytta han lite åt höger för att lägga in honom på samma sida där. Men den här rackan, han stod kvar. Bra spelat, Tomas Johorna för Hynek Johorna som... Stolpen. Stolpen tror jag. Ja, möjligt att det är en ramträff på Hynek Johorna. Oj. Ja, kryssrippan den verkligen. Niklas Jonsson tittar, vinklar ut den för Ferguson. Sari den vänstra, Ekestål Jonsson trycker den där. Och då leder Rögle med 2-0, Lukas Ekestål Jonsson. Stål Yrenäs, Larsson, Stål Yrenäs. Och så kommer det ta avslut i krysset där borta för Walter i Kemmeläinen. Och det var trean nu. Här kommer ett läge i mitten för Bengtsson i stolpen och retur i mål! Ja, på något sätt så är ju ändå sanningen att de ska mötas i övermorgon igen. Ja. Oj, skön tid. Dribblingstur och så gör han mål! Ja, vad elegant! Hallå där! Lukas Pile reducerar till 4-1 med 1.40 kvar av perioden. Allvarligt då, det är nog bland det skönaste jag sett på många år. För Tony Sund. Det är ingen Everberg där framför. Ludvig Larsson testar högt på vilken sida då, Niklas? Stötten. Ja. För 20 gången. Och här var det ett skott som har gått in där från Kemmeläinen. Nu Saar, mindre än 20 sekunder kvar av matchen. Saar, Bengtsson, Everberg och jätteräddning till Mjul. Pucken glider förbi honom, men också på sidan av målburen. Och det är en blockering. Pile. Han är Salmonsson. Det så hållnade in och väldigt också Trevor och Bates. Ner till Salmonsson, så Horna igen. Salmonsson, Brace cirkulerar där inne och det är inte långt ifrån att han är tvåmålsskytt, Cameron Brace. Och sen vitklädda spelarna inne på isen. Saar förlänger ner för Ferguson, där borta står Everberg och han har med sig Bengtsson och så missar han öppet mål. Det är helt öppet mål när passningen kommer från Everberg till Anton Bengtsson. Ferguson för Saar, Daniel Saar står kvar. Och Lyren är för andra gången för Bengtsson och titta på blocken! Nej men titta på blocken till Juel! 8 sekunder kvar av perioden och en jättemöjlighet för Rögle att kvittera. Men Tim Juel! Wow! Norell hinner dit. Rosdahl. Här är Olofsson för Samuelsson. Samuelsson! Och det blir en farlighet när den kommer in framför Rifalt där Patrik Karlqvist också står parkerad. Biter de sig fast och han får iväg ett skott. I det där trängda läget, John Dahlström. Hynek Sohorna som vänder upp och blåsar skottet och så fortsätter han sätta press, han gör det på Ludvig Larsson. Sohorna igen, Dahlström och då hinner Rifalk över.
Först i det här läget Kasper som tappar pucken. Då vänder sig Sohorna. Tomas vänder sig om och trycker iväg den. Och sen den där räddningen är ju av högsta klass. Salmonsson. Brace finns där inne. Där finns också Cooper. Och där finns Kristoffer Rifall. Kan de ställa upp enheten så som de vill ha den. Ekesbo Jonsson, enda backen inne på isen. Sar. Spelar för Everberg och den tar i stolpen. Det är en stolpträff från Dennis Everberg i jakten på kvitteringsmål för Rögle. McKiernan. Och här kan vi två mot ett läge när Rosdahl vänder. Han har med sig Karlqvist. Karlqvist! Står då klara Rifalk. Vi står med en av de stora matchhjältarna i den här matchen. Tim Joel, vad säger du om matchen? Jag tycker väl jag får göra min match i första pärren. I andra får jag väl inte ett skott på mig. Så jag tycker väl det är där jag får kliva upp egentligen. Sista två är inte jättemycket att göra. De skickar lite mot mål på slutet. Vi har lite tur med några studsar. Så att, ja, men riktigt gött. Första nollan också, så att det var riktigt trevligt. Jonas Sjödin fortsatt stark i närkampen. Ekesbo Jonsson. Men så kommer då kontringsmöjligheten för den här första formationen. Kim Rosdahl. Rosdahl spelar för Karlqvist. Det är öppet läge för Patrik Karlqvist. Ferguson vinner tillbaka också. Sund. Kemmelainen. Och så är det Marco Kastner och 1-0. Och på sin 18-årsdag får han göra första slutspelsmålet i numerärt överläge, Marco Kasper. Kommer in för Sjödin, tillbaka för Tony Sund igen. Och där inne finns Everberg, där finns Tambellini. Ja, mycket skott, trafik in mot mål. Har man varit bättre nu i inledningen av matchen än man var under hela förra matchen från Rögles sida? Sohorna för Engström. Engström kvitterar! Lagkaptenen Jonas Engström sätter 1-1 Oskarshamn. På dagen, 3 år efter att han var med och spelade upp Oskarshamn i finrummet, gör han mål i kvartsfinalen och utjämnar. Tar den ur farligt läge. Sohorna igen. Grace. Norell, oj vad han spelar smart och då tar de också ledningen. Tomas och Horna och det är ett läckert ledningsmål framspelad av Robin Norell. Och på kort tid har Oskarshamn nu vänt. 1-0 Rögle har blivit 1-2. Och nu sätter man den pressen tillbaka på Rögle igen. Uppstickaren Oskarshamn. Ja, publiken har bestämt sig i alla fall att de ska göra en stark tredje period i hopp om att Rögle ska göra detsamma. Kemmelainen. När han tappar pucken till Brace. Kemmelainen rakt i gapet på Olofsson istället. Och då vänder Oskarshamn. Olofsson har med sig Brace. Spelar för Brace som gör mål! Cameron Brace sätter 3-1 till Oskarshamn. Ja, oj vad det går snabbt när de vänder på spelet. Fredrik Olofsson, Cameron Brace, målskytt för andra matchen i rad. Håller inne första avslutsmöjligheten. Sar. Ekesbol Jonsson, där är Bengtsson och vilken möjlighet han får. Anton Bengtsson helt frispelad framför Tim Juel. Vilken räddning han gör Tim Juel. Piggare Oskarshamn spelar inne på isen nu när Rögle spelar sig fram på det där viset för Anton Bengtsson och Tim Juel klarar. Ja, nu radar de upp ena chansen efter den andra. Juel har kommit upp och gjort några riktigt högklassiga räddningar. Sohorna spelar för Engström som kan sikta mot den tomma kassen och då gör han sitt andra mål i matchen och Oskarshamn kommer att besegra Rögle i den femte kvartsfinalen. De kommer sätta sig i sitsen att man har matchboll på hemmaplan om 2 dagar. Everberg. Anton Bengtsson spelar pucken vidare till Tambellini. Tambellini på skottläget. Inte långt ifrån Pardes. Oskarshamnsspelarna tyckte. Det är Ekesbol Jonsson. Det är skottläge. Åh, vilken räddning av Tim Juel! Han hinner över. Stöten är där. Sar är nära att göra 1-0. Men det är en fenomenal målvaktsräddning.
Ekestål Jonsson. Åh, det är ju öppet mål. Det är precis öppet mål för Oliver Ternström. Daniel Saar. Mål! Det är styrning framför mål. Everberg styr pucken in. Kommer igenom, hittar Brithén. Och det är räddning av Juel. Dahlström går mot Kemmelainen, nu fullföljer Oskarshamn det fysiska spelet på ett annat sätt. Skott från Engström i mål! Pilö strax fullt antal spelare. Thomas Horna. Olofsson i mål! Måsik, Larsson, Daniel Saar, i mål, det är kvitterat! Det är ett superläckert 2-2-mål! De är så trötta nu i Oskarshamn. Det är 30 sekunder av hård mangling kvar i powerplay. Skott Ekestål Jonsson i mål, Tambellini! De orkar inte stå emot. Rögle har vänt, Adam Tambellini! Här kommer då Karlqvist som balanserar, tar sig fram och hittar till Rosdahl. Skott kommer också från Pilö. Och det är räddning av Klang! Oj, räddning av Klang! Vilken viktig räddning. Kemmelainen. Och Saar. Skott och returen petas i mål! Everberg 4-2. Återigen så kommer man loss. Skott från Norell och räddning av Kalle Klang av den högre kalibern. Och Ludvig Larsson 5-2 för Rögle som parkerar en sjunde och avgörande match på hemmais. Enda kväll som ska avgöra om seriesegrarna Rögle står pall för favorittrycket eller om humlan Oskarshamn fortsätter flyga vidare in mot semifinal. Kemmelainen. Oj, vad skott han gjorde för Anton Bengtsson! Gillar sig Fredrik Olofsson med pucken, vilket självförtroende han har. Har bra beslut med pucken hela tiden ute på banan. Dennis Everberg ser fram för Bengtsson! Och det är dubbelräddning från Tim Juel! Vilken räddning! Och vilken möjlighet för Rögle att utöka för Anton Bengtsson att näta igen. Men Tim Juel! Kim Rosdahl söker efter öppningar. Olofsson finns i bortre tekcirkeln. Får pucken i deläget. Olofsson spelar tillbaka och då är det också kvitterat. Ja, då har Kim Rosdahl gjort mål i den här matchserien samtidigt som det hettar till rejält i samband med 1-1-målet. Nu är grinet. Nu är Ferguson. Passningen och fram för Kemmelainen. Och nu är det centimeter ifrån ett Rögle-mål. Nu börjar han se ut som han gjorde under slutskedet av säsongen i fjol, Edström, innan han skadades i slutspelet. Här är Mattias Sjögren med nästa friläge för hemmalaget i ribban. Andra gången som ribban räddar Tim Juel, och det säger han tack så mycket för när han klappar om den lite ömsint. Här är Everberg. För Saar. Ekestål Jonsson tillbaka för Daniel Saar. Everberg får stå ensam! Cooper ner för Sohorna igen. Oj, vad bra han gör där! Och det är Thelin som får en jättemöjlighet, men också Kalle Klang. Med en fenomenal räddning. Han har knappt haft något att göra på en evighet, Kalle Klang, men gör den där räddningen. Nu kommer Kasper igen dock.
Ekestol Jonsson, vad kan han hitta på därifrån? Nu väljer att lägga ner och så är det bara Kasper och så är det Ludvig Larsson! Fullt fokus på försvar nu för grönklädda hemmalaget. Wallinder!